Hej, jag heter Fredrik Karlgren. Jag blev ombedd att hålla en kort genomgång av mina erfarenheter från Sommarkurs och Canvas-projektet. Och väldigt snabbt så har vi nu under två somrar kört en Sommarkurs 1-305 i tillämpad IoT där vi har använt Canvas. Varför använder vi Canvas och vad är bakgrunden till detta? Det hela började faktiskt med att under våren 2020 så behövde jag ha peer review. Jag hade tagit fram den här kursen alldeles från början och vi hade en bra bit över 1000 stycken studenter sökande. Jag examinerade den här kursen med hjälp av en rapport som ska då läsas och utvärderas. Att kunna då skala upp en stor kurs med tanke på detta så är peer review någonting som är ett verktyg som jag ville använda. Jag kom ganska snabbt fram till att detta överhuvudtaget inte fungerade i Moodle. Därför började vi utvärdera andra plattformar för peer review och så vidare för detta. Likaså så var vi inte jätteglada i att använda quizfunktionen i Moodle med tanke på hur mycket min egna erfarenhet av hur det strular. Även med klasser på 10-30 studenter så kunde detta vara någonting som ofta var ett problem. Och att då putta in 200-400 studenter i en kurs såg jag som att här kanske vi har ett problem framför oss. Så detta var lite bakgrunden till det. Vi hamnade i märket då för att få möjlighet att testa Canvas. Och det gjorde vi. Så här såg kursen ut nu förra gången vi körde den i våran Canvas. Och jag kan bara nämna vissa saker som är väldigt bra. Och det är att här har jag faktiskt embeddat en HTML inuti min studieguide i Canvas och det är man säger, ett mycket bra funktion. Vi använder en hel del quizar. Att jobba med quizar i Canvas jämfört med Moodle, det är en gigantisk skillnad utifrån lärarperspektivet i hur enkelt det är att göra saker. Och det betyder inte att det är mindre avancerat utan det är helt enkelt färre klick att utföra samma sak och det går snabbt när man gör någonting istället för flera stycken olika klick och ha ett interface som laddas om sakta och förhoppningsvis. En funktion som vi använde då var ju just den här peer review-funktionen. Och det vill jag säga att jag har hunnit bli lite förälskad i den här funktionen och det finns ingen motsvarighet i Moodle överhuvudtaget på detta sättet. Så detta hade det hade inte varit möjligt att göra i Moodle som vi gjorde nu under sommarkursen. Det vi gjorde då var att vi hade en projekttutorial och sen så gjorde vi någonting som kallas en rubrik, en betygssättning då som ligger till grund för peer reviewn. Där man gör en ganska avancerad, mer eller mindre avancerad poängsättning eller gradering som studenterna sen graderar sina studentpeers för dem. Detta gjorde att vi kunde skapa en väldigt stor review session då med hundratals olika, det var närmare 200 projekt i bägge de här sommarkurserna då. Vi använder som sagt Canvas mest till själva examinationen, quizar och peer review. Så jag vill säga att jag inte använt så mycket av de andra funktionerna utan större delen av våran kurs skedde ju på Discord faktiskt och Slack första året. Så att själva kommunikationen skedde någon annanstans då. Vad skulle jag kunna säga sammanfattar med Canvas? Det är hands down någonting som fungerar bättre än Moodle. En av våra stora farhågor med Moodle och just under sommarkurs och helger och sånt är ju att det oftast är en uppgradering eller en nedstängning eller någonting när man precis minst vill ha det då. Canvas har fungerat snabbt och bra då.
Det är ju dessutom mycket snabbare. Det är ju en gradskillnad på flera gånger av hur snabbt det går att göra saker. Och då tänker jag bara att det är mycket mer responsivt. Så har man väl börjat jobba i detta så känns det som att gå till en uråldersdator dator när man sätter sig i det andra interfacet. Peer reviews vill jag trycka på. Detta är någonting som fungerar och den här funktionen finns inte motsvarigheten till i Moodle. Moodle har en workshop-funktion men den fungerar inte likadant. Det går inte att skapa, att assigna peer reviews efterhand, utan då måste allting sättas upp från början och är mycket mer statiskt. Rubrics är mycket bra där också. Quizar går enklare och snabbare att göra och att jobba med överlag. Och jag skulle säga att själva tidsbesparingen när man rättar någonting, när man går in och tittar på rapporter, så är samma uppgift att göra den i Moodle jämfört att göra den i Canvas från lärarens perspektiv innebär en tidsbesparing på, och jag överdriver nog inte nu, men alltså 2-3 gånger på de här klickmomenten. Där i Canvas du får en, du befinner dig hela tiden inne i systemet, alltså i Canvas befinner du dig, tittar du på en pdf eller en embeddad, den kan till och med ta in embeddade hemsidor i en inlämningsuppgift, vilket också är rätt fantastiskt. Så befinner du dig där, du behöver inte klicka för att ladda hem en fil, öppna den filen på din dator för att sen titta på den där, för att sen då klicka dig tillbaka till Moodle och göra det du ska med graderingen. Utan i Canvas så händer allting på samma ställe, kommentarer, allting hänger ihop på ett ställe. Så man sparar otroligt mycket tid på det. Så tidsbesparingen är otroligt stor när man väl har börjat använda de här, börjat jämföra de här. Någonting som också är värt att nämna är ju att det finns ett appstöd i stort sett till alla plattformar, både telefoner och iPads och så vidare, som faktiskt fungerar mycket bra. Interfacet som jag nämnde innan här då är mycket bättre där, så det är mycket färre klick att göra olika saker och det går snabbt. Och någonting som man kanske inte ska underskatta och som jag märkte väldigt väl nu när jag hade sommarkurs, det var vi hade studenter från hela Sverige, från alla Sveriges lärosäten och från hela Europa. Det är att de var mycket glada över att vi använde Canva. Det fanns de här studenterna som inte hade använt detta innan och blev positivt överraskade. Men framförallt så är det så att man känner igen sig, för att många lärosäten, de skulle säga de övervägande delarna har förstått, använder Canvas. Så det blir en enhetlig profil även på den biten då. Det fungerar bra då. Så att det är väl egentligen det jag vill avsluta med, är väl bara att Canvas för mig har varit en great success. Så tack så mycket.